överallt. Precis, det enda stället som är torrt, det är där jag har satt upp en list. Det finns en 10 gånger 10 centimeter finns det som är torrt. Alla kläder är blöta, det gick på en sekund. Hampus, man ser här precis hur det regnar in. Har du sett här, Hampus? Vad säger du, Hampus? 4 dagar av det här. Ja. Hur jag ska klara av att få 5 kvadratmeter att bo med henne, det vet jag inte hur jag kommer klara av med. Ja, får jag inte lunginflammation efter det här, alltså då vet jag inte. Hampus. Hampus, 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 Hampus. Det som fanns här, eller hörna som fanns, det är ju den som läcker mest, typ. Ja. Min gräns börjar snart ta sig. Hampus. Jag vet inte hur lång tid jag klarar av. Alltså det är som att ha en... Det är som att ha en mamma som tror att man är 1 år. Nej, jag står upp och sover i natt. Så är det bara. Hampus.